De där har typ rabies, Lovis. Lovis, seriöst, blir inte biten. Vadå biten? De är sjuka, de har ju tung. De är jättesjukt. Akta vattnet också. Nej, vad nära. Innan vi gör det, låt den lugna ner sig. Och så lägger vi vattnet i kylskåpet. Så att du skriper skåpet. Det här kommer jag aldrig lugna ner dig. Max, häng ingen där, lägg vattnet i kylskåpet nu. Nej, det är väl prio noll. Lovis, spring inte ut nu, kylskåpet är öppet. Du får inte ha sönder kylen. Det är väl stort att skifta med en bok eller någonting. Snyggt. Jag är med kiss, hörni. Jag är också superkiss. Den vill ju inte flyga ut eller? Utan. Men idiot, Fladdermus. Ge mig något stort att vifta med. Nu sitter den på väggen. Jävla flabberkuk. Ge mig något stort att vifta med. Vi måste hänga upp någonting så att det här täcker i vägen. För då kommer det komma. Ladda den och fitta. Och där är han. Jag är så inte rädd för den här fladdermusen längre. Ut! Den var det. Jag kan slänga det i rummet, kom. Det är inte så, men det är chill. Det är mer vant oss lite. Ja, fast jag säger... Alltså, jag vill inte nysa med. Nej. Men jag kan lova dig. Flög inte ut nu? Nej. Nej! Det gjorde det inte! Du måste inte! Nej! Är den snällt då? Skydda! Skydda! Alltså jag tror att vi skulle ha öppnat fönstret mer för den dess kiss. Kan någon bita mig med och så kissa? Ja men du, bara stå och dansa lite. Kan vi inte slå sönder vad jag gör? Hammare. Nej men det är elakt där. Ja. Okej, om du sätter sig så öppnar jag båda fönstren. Mm. All right, kör! Jag täcker in med lampan. Okej, lys på dem nu då. Den är rädd för lampan. Ja, sådär. Nej, oh shit, nu går den. Sprint! Go! Nu, go! Nu var det ojärn! Nej, du kom! No, kör! Det var ju så inte ut med! Det är fönster! Jag måste tillbaka, Lovis! Kom tillbaka! Lovis, kom tillbaka! Oh my god! Det är en dumme jävel! Nej! Kom ut med dig! Släck lampan, shit jag! Fucking fladdermus! Lovis, varför gick du inte ut? Oh shit, det kan inte... Va? Nej! Det hade kommit inte så flera rutan. Jag driver ut den! Gör det! Driv ut den! Men Max, står inte i vägen då? Nej. Du känner ju att du står i vägen. Det vill inte flyga in då. Öppna fönstret också, grabbar! Han och grabbar, kom in! Nej! Jag är redan ute! Öppna fönstret! Var är du nu? Där är du borta! Hallå! Men bort! Åh, shit, man! Nu är där inne igen, nu är där inne igen! Ja, men vad fuck då! Lys bra nu, lys bra nu! Där. Här inne! Lys bättre! Ja, jag har den! Den är tillbaks inne i rummet! Va? Kasta bara! Bara kasta nu! Så du har en till filt här, vet du. Och... Åh, du, nu! Nu! Åh, oh, jävlar! Jag sopar till den! Vad är det? Ta den! Ja! Ja! Nej, Lovis, nej, det är inte döda, bara släng ut den. Fan. Åh, där! Nej, nej. Nej! Nej!
Lyft den och kasta ut den. Ja, bara lyft och kasta ut den. Och bort med filten. Med filten. Ja, med filten. Det blir Hennings filt. Nej, jag håller min filt här. Fan, äckliga. Nä! Ni är så jävla tjejer så det är helt sjukt. Jag tyckte jag var duktig. Det är jävla same thing bara. Bullfrågan, du. Jag råkar trampa på den. Jag tror det gick bra för den. Nu vill jag kissa. Stäng fönstret! Stäng! Stäng!